Hatta var anden tjabak i hånden og tja Svensson. Så er det mer et klassiskt jolanlæg. Her er noen leier i ånden er en utsetting av Rosso Uppsanella. Det er en svige som heter Jan Sandström som gjør disse utsettingene. Han gjør det for kår. Jeg har alltid en for miskajis i nullen, altså nullen. Og det er en utgave som er første for beværer vi i alltid av en føreskare jolafløv. Jeg mener det har vært utesett av kåret Empiri. Den har fløv inn i 2021. Så det er en utgave jeg har leitet etter begge vel og lunsje. Nu har vi vunnit henne. Det er en sveisherre som heter Korsen Thor som hever tillegget fra 4.
Ja. Att när man är spalt så här på hållen så det går att lycka på andra men inte. Så jag får att fortälja till från jag sitter om tannast. Det är svita ur balletten Porgy and Bess. Och så hoppas jag det kanske är det jolatonlager. Jag har letat vid ljus och efter en jolatonlager kroche. Men det kan bara säga som här är runt. Det är bara ganska goda tonlager som vi har haft av notastonlen så på i ena tøy som vi också har heter faktiskt ett ventöbel att kalla det tid. För några månader så fick jag en sån här känsla att i hopp att spela inte av spirituals. Och det var inte tandvägen att jag ända vill tacka Porgy and Bess fram. Det är inte spirituals ut i vanliga förstanden någon. Det som något som är kommer från trälen i USA, storstaden någon. Det är tonlager som är inspirerade av det är komponerat av George Gershwin som vi är snär gör den runt att skriva spirituals. Porgy and Bess har skriva i tonlager av George 1935 efter Gershwin har lyst en bok som är Porgy en touchar från London. Och så var han runt på att Porgy till en liten maver i New York som bär i sprek av kroppen så framvis han har inte så väl lätt. Så det är så om han som han strider sig och köper liv i New York. Tonlagren han är som sagt att inte vi något som någon utblåser från spirituals. Vi har 4 satser här på så hoppas det ganska nej. Kan man klappa i mitten? Äntligen. Vi spelar 4 satser. Det klappar.
Så det kom til tre sats. Det er en av noen ekle bøker og løvene. Bless you is my woman now. Og det er Rebecca Jørgensen, som er solister. Ja, det här var kärleksvisan till Bess av Porgy. Så det sista satsen av Hesse. Här blandar vi oss under av en hyggelig början, blandar vi oss under tempo och läckbar volym, så kommer man av det. Det är I'm on my way.
så är det ganska nu jag kan säga att ett av de allra kändaste löven ur Porky Best var inte vi här. Då hade det blivit strax värre att sätta det till en jolakonsert. Det har läget som heter Summertime. Vi får ändå spela inte mer traditionella jolakonserter. Den första var ett amerikanskt lag. När så skriver en läge heter James Jacob Miles för att skriva. Och här är ett läge att skriva om samma tvåårsgrej som Porky and Bess. Så man kan möjligen höra kanske att han som klank någon gång efter och vad stålar är ett helt annat. Det är läge som heter I Wonder As I Wanted. Jag har också inte läsliga omsätta till spekulerar med svartje, men det har alltid kört jag läcker han tjupa tutningen av istingen orka och det är ett djupt hoxande samt. Istingen är riktigt djupt hoxande samt och det är inte speklat eisen till. Jag bara verkar. I wonder as I want. Vi får hålla fram vid en tillgång traditionell och alla lägen. Jag kom först för fram att jag bor i England för 17 år sedan. Och ta också jag att jag är mest som om vi kunde kvöja, men det är bara början som jag har lite. Det kan så fler som också den samma tanken. Mer som skriver läge är Gustav Holst, något mest känd för att han har skrivit det stora verset som heter Planeten. Ett äckligt spännande verk. Han var annars kostskola, lärare och organister och trombonspelare alltid. Så skriver jag en sin kusin. Läge heter In the Bleak Winter.
det egentlig heiti av Ischingene. Ischingene ble skrivet sent i 1800-tallet, og det leie nakka settene, først i 1900-tallet, men ja. Og det hever flere løg. Det det som populært vi kallar for Cranham-utgaven, og vi rettelig ofte ut. Det in the bleak midwinter. Vi er kommet til okkara senaste lær. I Danmark skulle jeg sånn fortelle bor jeg med meg som er Hans Christian, som har skrivet en øyelig rikko som nekva glad for nekva at han det sånn Hans Christian Lumby. Han skriver polskaier og galopper og alt mulig annet. Vi spalte dette nå her, som konserten som heter Monty i fjør, med år siden. Og helt jeg tar så godt, og så stått litt av å gjøre det enda for tre halv. Det hever det helt elegante heite juletre galopp. Og man kan bare si at det breier en øyelig joleglede. Jeg kunne jo øyelig godt huske meg at jeg får dansa juletre til dette her, enn at det er liv i dunna og alt det her som annars kan letes. Så litt. Jeg vil takke for oppgång og for at det er løy av, og enda vi juletre galopp.
Vi enda vi kvöld vi en fällagsläge för våra folk. Det var i utsättningen till Sonleif Rasmussen kan vi kalla för folk. Men det ska bara synka för folk som det blir.